Hej! Idag ska vi prata om lägenheter och vi ska prata om hyreslägenheter. Ett ganska stort rättsområde, hyresrätten känner vi det kanske som begrepp också. Bostadsrättslägenhet ska vi prata om och ägarlägenhet. Ni som tittar på många av mina föreläsningar ser att jag har ny bakgrund idag. Ni får själva gissa vilket rum jag sitter i. Det är väl spännande. Jag har en mikrovågsugn bakom mig, det kan väl vara ett tips. Typ så. Det här med lägenheter kanske inte är det roligaste rättsområdet ni har mött. Många kanske tycker att typ straffrätten är mer spännande och intressant och så. Och det kan jag hålla med om. Det tycker jag också. Däremot så är det här oerhört viktigt för oss som privatpersoner, som civilpersoner. För att de flesta av oss möter ju någon gång ett sådant här hyresförhållande. Vi hyr en lägenhet, vi hyr en lokal, vi hyr ett studentrum, you name it. Och då måste man alltså känna till de här grundläggande rättigheterna och skyldigheterna. Vad har vi som hyresgäster för rättigheter och vad har vi för skyldigheter? Och om vi hyr ut någonting, vad har vi då för rättigheter och skyldigheter? Det är också viktigt att känna till, givetvis. Det här med ägarlägenhet kommer vi beröra ganska lite. Det är en ny företeelse och ganska litet i Sverige än så länge. Men vi ska givetvis titta lite grann på det. Men mest kommer vi ägna åt det här, hyreslägenhet. Och vi kommer att prata jättemycket om jordabalkens 12:e kapitel, som är det som vi till vardags kallar för hyreslagen. Så när man säger hyreslagen så menar man alltså jordabalkens 12:e kapitel. Vanligt är ju att man hänvisar till jordabalkens 12:e kapitel. Det blir mycket paragrafer, det blir mycket sånt här idag. Och som sagt var, det kanske inte är det roligaste hela tiden, men det är viktigt och jag tror att det är ganska informativt för er. Så att det blir nog bra. Första paragrafen, första stycket, 12:e kapitlet och jordabalken borde givetvis stå här i min hänvisning. Detta kapitel avser avtal genom vilka hus eller delar av hus upplåts till nyttjande mot ersättning. Ja, det är det som är att hyra. Att man mot en viss ersättning får nyttja en del av ett hus är det ju ofta i de här stora lägenhetshus och sådär. Eller man kan ju hyra ett helt hus också. Hyresförhandlingslagen, annan lag som vi inte kommer att prata så mycket om egentligen. Jag har med den mest för att den är av intresse för väldigt många hyresgäster faktiskt. Jag själv omfattas ju, eller man kan säga att hyresförhandlingslagen påverkar mig som hyresgäst. Jag bor idag i hyreslägenhet och varje år så får vi ett påslag på hyran, alltså hyran går upp lite grann. Och där kan man säga att det är inte jag som förhandlar om hur mycket hyran ska gå upp, utan det är då en organisation som företräder oss hyresgäster som heter Hyresgästföreningen som förhandlar gentemot ägarna då till våra fastigheter. Och på så sätt så kommer de överens och då följer de den här hyresförhandlingslag och på så sätt så blir jag ju då också indirekt bunden utav den här hyreshöjningen. Utan att jag egentligen har varit del i själva förhandlingen. Vi ska konstatera att det finns två typer av lägenhet. Det ena är bostadslägenhet och det andra är lokal. Bostadslägenhet, det hör vi nästan på namnet här vad det är för någonting. Alltså det är en lägenhet som är avsedd för att man ska bo i den. Inte att man till huvudsakligt syfte ska syssla med näringsverksamhet ifrån den. Utan det vi traditionellt kanske säger är en lägenhet. Sen så finns det då också något annat då som heter lokal, som också är en lägenhet i lagens mening, som vi kanske inte tänker på när vi säger ordet lägenhet till vardags här. Men och det kan vara en affärslokal, en butik nere i stan eller någonting. De finns ju ofta i ett hus som butiksinnehavaren kanske inte äger det här huset, utan man hyr en del utav fastigheten och då blir det en lokal. Så att när man hyr en lägenhet för att syssla med näringsverksamhet av något slag så blir det kan vara ett kontor också. Så.
då blir det en lokal istället för en bostadslägenhet. Och då ser juridiken väldigt annorlunda ut mellan de här två. Eller delvis annorlunda i alla fall. Och därför är det viktigt att känna till vad det är för typ av lägenhet vi pratar om. Hyresavtalet. Till stora delar, eller många väsentliga delar, är 12 kapitlet jordabalken, alltså hyreslagen, tvingande. Och det betyder ju att själva hyresavtalet till mångt och mycket reduceras i betydelse. För att det mest avgörande, det väsentligaste, finns redan reglerat i lagen. Men då är det tvingande lagbestämmelser som alltså inte kan avtalas bort. Och de är tvingande till hyresgästens fördel. Då har man alltså ansett att hyresgästen är i ett underlägset förhållande till den han eller hon hyr av. Och då behöver man alltså från lagstiftarens håll då skydda den underlägsna parten. Så att man inte blir utnyttjad av den man hyr av. Man är ju ett känsligt läge om man hyr sin bostad exempelvis. Då är det en väldigt stor del av ens person egentligen, ju den här bostaden. Och skulle det hända någonting, att man hamnar i konflikt med sin hyresvärd på något sätt, så riskerar man ju ganska mycket som hyresgäst. Och därför så innehåller då hyreslagen mycket tvingande bestämmelser till skydd för hyresgästen. Men vissa delar kan man komma överens om mellan hyresgäst och hyresvärd, och då är det alltså genom ett hyresavtal. Och det här måste man upprätta skriftligen, förutsatt att någon av parterna begär det. Vanligtvis så har man ju det skriftligt i alla fall, för det är ju bevissynpunkt mycket bättre. Om det skulle bli en tvist kring avtalets innehåll, så är det mycket lättare att bevisa vad som är avtalat om det finns skriftligt, givetvis. Hyrestid kan man fundera lite kring. Alltså, hur länge får man bo kvar i sin lägenhet, eller hur länge får man ha kvar sin lokal? Ja, där kan man säga att det beror på. Det vanliga, och om inget annat är avtalat, om det inte står något specifikt i det enskilda hyresavtalet, så är hyrestiden på obestämd tid. Alltså, det finns ingen bortre gräns för detta avtalet. Och för att ett sånt avtal ska upphöra att gälla, så måste man ju säga upp det. Då måste man säga upp det på rätt sätt. Och här kommer vi märka snart att de här tvingande bestämmelserna i 12 paragrafen jordabalken är till fördel då för hyresgästen. För att det är mycket lättare för en hyresgäst att säga upp sitt avtal än vad det är för för hyresvärden att säga upp en hyresgästs avtal och sparka ut en hyresgäst. Det kan också vara så att man har ett avtal på bestämd tid. Alltså, det står i avtalet att det här avtalet gäller bara för den här tiden. Och då avslutas det automatiskt efter det datumet, givetvis. Förutsatt att det här datumet inte ligger längre fram än 9 månader i tiden. För har man bott eller innehaft det här hyreskontraktet i mer än 9 månader, så övergår det egentligen till eller förutsättningarna blir detsamma som för det obestämda hyresavtalet på obestämd tid. Alltså, det måste sägas upp. Så det är också en begränsning i hyresvärdens möjligheter att göra sig av med en hyresgäst. Men har man ett kortare kontrakt, så går det alltså bra att det avslutas utan att man behöver säga upp det.